Tack! Frukosttime. Och idag är det också time att ge er svaren på den här lilla tävlingen som jag hade för ett tag sedan. Så jag tänkte att medan jag checkar lite frukost så tar jag er också samtidigt, parallellt, på en liten resa förbi alla husen. Prata i kameran. Jag insåg inte att det skulle ta så här lång tid att komma till det första huset än. Så det första huset är från Modern Family. Det andra huset är från Terror på Elm Street. Det tredje huset, det var från Six Feet Under. Så där hade ni svaret. Tack för att ni har tittat.